Om man säger ordet hamn så tänker vi automatiskt på vatten. Men eftersom hamnarna tar emot allt mer gods så har det blivit väldigt trångt där. Därför vill man få iväg godset så snabbt och miljövänligt som möjligt. Så kallade inlandshamnar, eller torrhamnar som man också säger, spelar en allt viktigare roll. Idén är att snabbt frakta varorna vidare med tåg till terminaler i landet, varifrån det transporteras på väg till de korta sträckorna till butiker eller industrier. En av de senaste torrhamnarna är Katrineholms logistikcentrum. På kort tid har man i den gamla järnvägsknuten förstått hur man kan utnyttja sitt strategiska läge i Mälardalen. Katrineholm blir en framtidsnod som knyter samman Skandinavien med Europa och Asien, både via Karlshamn och Göteborg. Vi har sett hur hamnar och logistikcentra arbetar för att effektivisera sina transportupplägg så att de hela tiden ökade transporterna kan genomföras med allt mindre miljö- och klimatpåverkan. Gröna korridorer går ut på att kombinera det bästa i varje transportslag. För varje transportuppgift skapas en sammanhängande, effektiv, säker och miljömässigt bra lösning. En viktig fördel med Katrineholm, om man ser begreppet inlandshamn, det är möjligheten att flytta gods från de fysiska hamnarna. Det kan vara Göteborg, det kan vara Helsingborg, Halmstad etc. etc. Och därigenom så avlastar man det trycket som finns på de fysiska hamnarna och skapar förutsättningar att hantera mer gods. Och samtidigt som man då kan hantera mer gods så kan man också hantera godset på ett miljövänligt sätt, eller i alla fall minska miljöbelastningen i transporterna. Ska vi göra en jämförelse med traditionella landsvägstransporter så ser vi idag ett tåg bakom oss. Det här tåget har en kapacitet på 38 enheter. Enheter i vår värld är då antingen trailers eller 45 fot containers. 38 enheter som transporteras landmässigt kontra vår järnvägslösning. Det innebär att vi har en CO2-reduktion med järnvägslösning på ungefär 25 ton per transport upp till Katrineholm. Och när vi då har två transporter per dag, vi har ett ingående tåg och ett utgående tåg, så är det dagligen en reduktion med 50 ton CO2. Tittar vi då på årsbasis, vi har alltså en tidtabell på Katrineholm som innebär att vi har två tåg om dagen. Vi trafikerar Katrineholm 5 dagar i veckan och då ungefär 46 veckor om året. Så ger detta totalt sett en CO2-reduktion på mer än 11 000 årston.